Hej allihopa och välkommen till den här filmen. Som ni redan vet, utgår ifrån, så kommer vi att arbeta ganska mycket med film under det här momentet. Och jag förutsätter också att ni vet, känner till anledningen till det. Hoppas att jag har tagit upp det i introduktionen. De här bilderna som ni nu kommer se, de kommer jag också att länka till. Så ni kan i lugn och ro bläddra bland dem om ni vill, utan att höra mig. Den första föreläsningen då som jag ska ha kommer att behandla Marx, och den föreläsningen kommer att bestå av 7 filmer, och jag beräknar att de kommer ligga någonstans mellan 15 och 30 minuter. Men jag vet också att när man väl börjar prata om de här sakerna så kan det dra ut på tiden, så det kan också bli något längre. Så blir de för långa. Jag vet att långa filmer kan kännas tråkiga, så då får ni pausa och ta en kopp kaffe eller göra något annat under tiden. Så. Men vi ska i alla fall då börja med Marx, och det här är då den här filmen då har jag döpt till Marx, en introduktion, där jag bara kort ska introducera Marx och de följande filmerna. Och det här kommer alltså då att handla om Karl Marx. Och anledningen till att vi behandlar Karl Marx på det här momentet är för att Marx är en av grundarna, eller en av the founding fathers, en av förgrundsgestalterna för ämnet och sociologi. Och jag kommer komma in mer på vilket sätt som han är det och varför det spelar roll och så. Men det är ju därför vi behandlar Marx egentligen. Den här föreläsningen då, den kommer att bestå, som jag sa tidigare, av 7 kortare filmer som kommer att behandla olika teman från Marx arbete. Och dessa teman då, det är arbete, jag kommer att behandla kunskapsteori, jag kommer att behandla den materialistiska historieuppfattningen, jag kommer att behandla alienation, ekonomikritik, jag kommer att behandla klass, och slutligen kommer vi då behandla basöverbyggnad och den dialektiska metoden. En kort biografi över Marx. Alltså, vi kommer inte ägna oss särskilt mycket över de tre herrarnas biografi eller deras liv och leverne i större utsträckning. Men jag tycker ändå att det kan vara på sin plats att säga några korta ord så man får någon typ av kontext. Jag skulle säga också att även om man läser en biografi eller tar reda på mer om hur de här levde och vilka förutsättningar och sådär, så för att verkligen förstå Marx, Weber och Durkheim så behöver man också förstå deras samtid, och det är ju ingenting som vi kommer att ha möjlighet att gå in på under det här momentet, och syftet är ju inte heller att ni ska vara fullärda när det gäller de här tre herrarna. Det är svårt att bli det, de är väldigt komplexa, de har skrivit otroligt mycket, och de ändrar sig också naturligtvis som alla vi andra under sitt liv, bytte ståndpunkt, eller kanske inte bytte ståndpunkt men gjorde det mer komplex, ifrågasatte vissa saker som de skrev tidigare i sin ungdom och så vidare. Vad gäller Marx då, så Marx kommer från Tyskland, och det tror jag de allra flesta av er känner till. Han är född i Trier 1818, han dog i London 1883. Marx kommer från en judisk familj, och den familjen då blev sedermera relativt sekulär. Alltså, så det är inte en djupt troende familj, som judisk familj som Marx växer upp i. Och det finns säkert flera skäl till det, men ett skäl då som man brukar lyfta, eller en anledning till det här som man brukar lyfta då, det är att Marx far var ämbetsman och han kunde inte vara det om han var jude. Så han sekulariserade sig för att kunna fortsätta jobba då som ämbetsman i Trier. Marx, han kommer inte från fattiga förhållanden, han kommer inte från arbetarklassen, så även om mycket av det han skriver har perspektiv med utgångspunkt i arbetarklassen, även om Marx är engagerad i arbetarrörelsen och för arbetarklassens sak, så har han ingen sån bakgrund själv. Snarare i någon mening tvärtom, han kommer från den övre medelklassen. Eller han kom från medelklassen, man vet inte om den betraktas som övre, men man skulle kunna kalla det för den bildade medelklassen i alla fall. Alltså Marx kommer inte från medelklassen i form av att han kommer från en företagarfamilj, utan han kommer från en bildad medelklass. Det här innebär ju också då att Marx är kulturellt och litterärt skolad, och han blev det i unga år. Så när Marx gick i skolan, när han var en liten palt så där på 10 år kanske, så kände han till de litterära verken, klassiska verken. Han kände till Shakespeare.
Han kände till många av de, på den tiden då, litterära verken, men han kände också till och var bekant med klassisk filosofi, grekisk filosofi, som den antika grekiska filosofin som Platon, Sokrates, Aristoteles. När Marx blev student så studerade han först i Bonn och senare Berlin, och han disputerade då, blev doktor i Jena. Marx studerade juridik, och det var mycket för att hans far ville det. Det fanns en framtid för Marx, för Karl då, den unge Karl. Karlsson som de kallade honom för, i juridiken. Men Marx var inte särskilt intresserad av juridik, utan han brukar beskrivas som en lat student, men jag skulle säga att han kanske snarare hittade andra intressen vid sidan om studierna eller relaterat till studierna, men ändå i den här universitetsmiljön. Och de intressena som han odlade där, det handlade framför allt om filosofi. Han kom ju naturligtvis in till filosofin via då juridiken och rättsfilosofin. Man brukar då, när man läser biografier, så brukar man beskriva Marx som att han, förutom att vara lat, så gillade han att festa. Han var bufflig och tog mycket plats. Satt uppe på nätterna och drack öl och diskuterade framför allt filosofi. Och han då drogs till och blev också medlem i ett sammanhang, eller i en grupp då, som kallas för unghegelianerna. Jag ska inte gå in jättemycket på de här unghegelianerna, mer än att det är då en filosofisk riktning som tar sin grund hos Hegel, men som kritiserar också Hegel vänsterifrån. Och det man framför allt då kritiserar Hegel för, det är ju hans stöd eller hans resonemang i relation till den preussiska staten och statsapparaten. Och det unghegelianerna var betydligt mer liberal i politisk bemärkelse under den här tiden, och betydligt mer kritisk till hur man skulle se egentligen på den preussiska staten. Efter att Marx disputerade då, efter att han har blivit doktor, så sökte han ett antal jobb på olika universitet, men han fick inget av dem. Och man kan undra varför, men en orsak kan ju mycket väl vara att Marx var Marx politiska åsikter, Marx politiska skrifter, gjorde att han inte var gångbar inom universiteten. Så Marx ändrade upp då som redaktör för olika tidskrifter och tidningar och så. Och en av de här tidskrifterna då var den här Rheinische Zeitung i Köln, där han stannade också längst och där han också blev redaktör. Och där han då skrev motsvarande våra ledarsidor i dagens moderna tidningar och tidskrifter. Men han skrev också en del andra undersökande arbeten och så i de här. Han fortsatte att vara radikal, unghegelian, liberal, väldigt radikalt liberal under den här perioden. Och det slutade med att den här Rheinische Zeitung då blev censurerad, och Marx var tvungen då att fly. Men han flyttade i vart fall till Paris, där han då verkade under ett antal år, eller under en tid i alla fall. Och i Paris så träffade då Marx för första gången då personer som kallas för kommunister och den kommunistiska rörelsen. Och den här kommunistiska rörelsen då, det var ju en tidig form av arbetarrörelse som bestod av framför allt då franska hantverkare som utvecklade de här teorierna om kommunism, som egentligen då går tillbaka till den franska revolutionen och en speciell liten filur då i Frankrike i samband med franska revolutionen som heter Babouf, som i sin tur då plockade de här teorierna från eller tankarna om kommunism, om gemensamt ägande och det gemensamma livet. Eller ett gemensamt ägande och gemenskapshetsresonemang i relation till arbete och sådär. Från Paris då så flyttade Marx till London, och där kom han att verka då till sin död. Och det är ju i Paris så skrev han Kommunistiska manifestet tillsammans med Friedrich Engels som var här nere. Och i London då, det viktigaste verket han skrev han ju i London, och det är ju Kapitalet då. Första bandet som gavs ut under Marx egen tid, men han skisserade ju upp också de tre andra banden. Och faktum är att Marx faktiskt hade planer på att skriva 9 band. Och där han också hade planer på att komma in på frågor om staten och politiken i större utsträckning. De här tre första banden är ju mer av ekonomiska, eller de diskuterar ekonomiska relationer.
materiella relationer mellan. De diskuterar inte, de diskuterar ekonomiska relationer, de diskuterar materialitet eller ekonomi, men i fokus ligger ju relationer mellan människor och mellan människor och strukturer. Marx hade då en wingman kan man säga i form av Friedrich Engels som han också var vän med. Och den här relationen som de hade, den tog sig uttryck i att de skrev en del böcker tillsammans, varav den mest kända är Kommunistiska manifestet. Men Marx och Engels träffades relativt ofta och diskuterade varandras verk och gav varandra tips och råd och allt sånt där som man kanske gör som vänner i de här sammanhangen. Friedrich Engels har en liten annan bakgrund, en annan historik än vad Marx har. Engels var son till en fabrikör och han kom sedermera också att ärva den här fabriken och flytta till Manchester. Så, och Marx då, han hade ju under långa perioder när han verkade i London så hade Marx svårt att få fram pengar. Alltså hans skrivande gav inte alltid särskilt mycket pengar. Och under den tiden så gav Friedrich honom då, försörjde Friedrich honom och hans familj helt enkelt med ekonomiskt understöd. Så. Arvet efter Marx och Marx betydelse idag, jag tänkte jag skulle utgöra nästa enkla då lilla diskussion här. Så vad är då arvet efter Marx egentligen? Ja, det är svårt att komma ifrån att ett av arven efter Marx är egentligen det som Marx är mest känd för, och det är ju hans, och det är marxismen och de politiska delarna hos marxismen. Och där kommer vi naturligtvis ganska snabbt in på kommunismen då. Och det är ju så att efter att bolsjevikerna efter den bolsjevikiska oktoberrevolutionen i Ryssland 1917 och efter att då så införde man kommunism och man införde sedermera också marxism som statsideologi, och det följdes ju av ett flertal andra länder under framförallt efterkrigstid med Kina, vi har Kuba, vi har Vietnam, vi har Nordkorea och så vidare. Och alla de här länderna då betraktar inte sina länder som kommunistiska faktiskt, men de lyfte i vart fall marxismen som statsideologi, och de partier som styrde de här länderna var ju då kommunistiska partier. Marx och marxismen har ju också haft inflytande och betydelse för den reformistiska arbetarrörelsen, för socialdemokratin. Och jag skulle säga att Marx och marxismen har betydelse för dagens socialdemokrati, även om man tittar nu senast i valet som var 2018 här, eller om man tittar i hur debatten är eller vad socialdemokrater lyfter för politiska aspekter, så det är inte så att man refererar särskilt mycket till Marx idag, och särskilt inte bland toppskikten då i de socialdemokratiska partierna i Västeuropa, så skulle jag nog ändå hävda att Marx fortfarande har en viss betydelse. Och framförallt hade Marx stor betydelse på 20-talet och 30-talet och en bit in på 40- och 50-talet i Sverige, där liksom de ideologiska delarna från marxismen lyste betydligt starkare bland inom socialdemokratin. För att sammanfatta då, så kan vi säga att Marx är och var en viktig teoretiker för arbetarrörelsen och särskilt dess kommunistiska grenar. Men Marx och marxismen har också varit viktigt för den reformistiska arbetarrörelsen och för socialdemokratin. Och det här är ju i sig då ett viktigt arv som vi lever med idag, eftersom de socialdemokratiska partierna dominerade i stor utsträckning den politiska arenan i många västeuropeiska länder under efterkrigstid. Och detta gäller ju då särskilt i Sverige, där socialdemokratin hade makten från 1932 och ända fram till 1976 då vi hade då ett borgerligt regeringsskifte. Och där man då under den här långa regeringsperioden utformade i stor utsträckning, naturligtvis i koalition med andra partier och sådana saker, men i stor utsträckning utformar man den välfärdsstat och de välfärdspolitiska institutioner och socialförsäkringssystem som vi i någon mening, även om de naturligtvis har reformerats ganska kraftigt de senaste kanske 15-20 åren, så grunden i dem liksom ligger kvar. Så på så sätt finns det då ett politiskt arv från Marx som vi faktiskt lever med.
Det är också så att Marx var en viktig teoretiker och även en viktig teoretiker för vissa delar av den anarkistiska rörelsen, den anarkistiska fackföreningsrörelsen och för syndikalismen. Så även om de två rörelserna kanske inte har någon större impact så där haft det på samhällsbygget eller så kan man nämna det också att Marx har liksom ett ganska stort, det finns en ganska stor vidgad ram kring inom vilket Marx och marxismen då har verkat och haft inflytande. Vad gäller då samhällsvetenskapen så kan man väl säga att Marx under väldigt lång tid var ignorerad. Det är inte så att han var okänd, det var inte så att han inte lästes, men han var under väldigt lång tid ignorerad inom samhällsvetenskapen. Många teoretiker under 10-talet, 20-talet och början av efterkrigstiden, då 50-60-talet, kände till Marx och diskuterade i stor utsträckning Marx frågeställningar. Men det var inte helt vanligt att man lyfte och citerade Marx, och Marx kanske inte heller utgjorde en central gestalt i undervisningen på universitet och så vidare. Så att man kan säga att han under lång tid var ignorerad, men att han fanns närvarande ändå på ett eller annat sätt. Detta gäller till exempel i Webers olika studier, Weber då, som vi kommer att bekanta oss med senare under momentet. Och framförallt när Weber då diskuterar och problematiserar kapitalismens framväxt och uppkomst, så gör ju Weber det i relation faktiskt till Marx, och kanske inte till Marx direkt, men till den tyska marxismen. Och det han då problematiserar rätt mycket av det som Marx och den tyska marxismens ståndpunkter på olika sätt. Samma sak kan man säga med en annan tysk viktig filur inom sociologin och som kanske då vetter lite mer mot socialpsykologin, nämligen Simmel. Simmel diskuterar till exempel i en text om utbyte, om ekonomiska utbyten, så diskuterar han i princip så diskuterar han Marx arbetsvärdelag, men han nämner inte Marx, han nämner inte ordet arbetsvärdelag, utan han skriver om de här sakerna. Så det var ganska vanligt då under ganska lång tid. Men i samband då med vänstervågen i slutet av 60-talet, så man kanske inte ska säga återupplivas, men Marx blir på modet, blir aktuell, inte bara inom den politiska sfären utan även inom vetenskapen, inom akademin. Och Marx har visst inflytande under 70-talet, 80-talet och delar, ja, i alla fall 70-80-talet på en rad olika fält som har stor betydelse idag. Och det här gäller ju kanske, jag menar, otvetydligen kring klass. När Göran Terborn gjorde sin klassanalys i mitten av 70-talet, alltså som egentligen är den första ordentliga sammanställningen av klasshierarkier i Sverige baserat på en klassteori och inte på bara socioekonomisk status, så finns det en utgångspunkt hos Marx. Och en av de mest använda klassschemana som i forskningen idag är Eric Olin Wrights klassschema, och den är direkt inspirerad av Marx, och där Eric Olin Wright är ganska noggrann med att poängtera marxistiska begrepp som exploatering till exempel och relation mellan arbete och kapital, och där han försöker placera in framförallt löntagare i en hierarki relaterat till den arbetslivsposition man har vetter mot att man har också objektiva intressen i relation till kapitalet eller objektiva intressen då i relation till arbete. Men även i weberianska klassscheman så finns det finns det inslag av Marx, och även hos Weber själv när han diskuterar klass så finns det inslag av liksom marxism i det, då man då diskuterar eller gör en poäng av en särskillnad mellan ägande och icke-ägande på olika sätt. Så andra fält där marxismen eller Marx har betydelse är genom sociala rörelser. Där spelar Marx fortfarande ganska stor roll. När det gäller ett annat fält som till exempel staten och statens relation till marknaden, så dyker Marx upp återigen. Och slutligen då ett sista exempel som jag ska ta. Det finns fler exempel naturligtvis, men ett sista exempel jag ska ta där Marx faktiskt är relevant inom samhällsvetenskapen och inom sociologin idag. Det rör ju
den litteratur som finns och den forskning som finns kring välfärdsstater och institutioner. Och det är återigen då här lite grann som hos Weber, att det kanske inte är jättevanligt att den här litteraturen direkt citerar Marx. Men rätt mycket av den teoretiska utgångspunkten tar sin utgångspunkt i Marx resonemang om arbetskraften och arbetskraften som en vara. Och om man tar en sån som Esping Andersen, eller för all del en sån som Walter Korpi, så utgör ju distinktionen eller skillnaden mellan olika välfärdsstater utgörs i stor utsträckning av, inte helt och hållet, men i stor utsträckning av huruvida de institutioner som finns i ett land och de socialförsäkringssystem som utvecklas i välfärdsstater, huruvida de verkar som avvarifierande eller inte. Så man pratar om decommodification och recommodification, om institutionerna varifierar eller avvarifierar själva arbetskraften, människors arbetskraft. Och det här kommer vi komma in på längre fram, så jag ska inte fördjupa mig något mer i det, bara att påvisa att det finns en relevans fortfarande inom de här fälten. Är Marx relevant idag? Ja, det får vi ju diskutera då under de här filmerna och under seminarierna. Men anledningen till att vi tar upp Marx och även de andra klassikerna, det är ju för att de här personerna ställer frågor som är viktiga för oss sociologer. Och jag skulle ju hävda att det som gör de klassiska sociologerna till just klassiska är att det är de frågor som de här personerna ställer som definierar vad sociologi är. Och på så sätt är ju Marx relevant för oss. Alltså för att vi ska förstå sociologi och delar av sociologin, så måste vi också förstå Marx. Vi måste förstå vilka frågor han ställer och hur han försöker besvara de här frågorna. Hur ska Marx då förstås? Ja, jag brukar skoja ibland att det finns ungefär 50-11 definitioner eller förståelse av Marx. Det är ett av de stora problemen med Marx, det är att det finns väldigt många följare av Marx. Det är inte ett problem i sig, det får man väl göra som man vill med. Men det är ett problem i det sammanhanget att det finns många följare och det finns många tolkningar av hur man ska förstå Marx. Och jag kommer liksom inte att säga exakt hur man ska förstå Marx, såklart. Men vill man ta reda på mer om Marx, så tycker jag man ska läsa. Och jag tycker man ska börja läsa biografier om Marx, och sen kan man gå in i hans originaltexter. Och en av de biografier som jag brukar rekommendera då, det är Francis Wins bok, som kort och gott heter Karl Marx. Francis Wien då är en engelsk journalist som för 10-15 år sedan, kommer inte exakt ihåg datum, skrev den här boken. Och jag tycker den är väldigt bra, inte liksom för att den är vetenskapligt bra, alltså, utan den är bra för att den är underhållande. Den är en rolig bok om Marx. Så jag kunde tänka mig att det här faktiskt skulle kunna utgöra underlag för en film. För Francis Wien beskriver Karl Marx hans liv och hans olika eskapader, hans äventyr, hans olika tankar och idéer, men framförallt hans liv. Och jag skulle säga att Francis Wien är utmärkt på att skriva om Marx biografi. Sen när han då dyker in i Marx olika teorier, så är det kanske lite si och så med dem. Så eftersom det då finns 50-11 olika följare av Marx, eller riktningar av Marx, så finns det också väldigt, väldigt många tolkningar, precis som jag sa tidigare då. Och jag vill lyfta det här lite grann, för att de flesta av de här tolkningarna som finns om Marx, de bär på en del problem då. De jag skulle då säga att de är dogmatiska. Och det gäller tolkningar där man då har en bias för Marx, och det gäller tolkningar där man har en bias emot Marx. Och jag tycker det liksom är viktigt här att ändå lyfta att Marx levde ett helt liv, och under det här livet han levde, under de åren han levde, så en stor del av dem så arbetade han med olika teorier, han arbetade med olika sätt att försöka undersöka framförallt hur kapitalismen fungerar, men det finns också en slagsida hos Marx som är mer filosofisk. Och under den här perioden, eller under sitt liv, så hinner Marx göra sina teorier mer komplexa. Han hinner ändra sig, han hinner, man ska säga, ta en teori, han hinner köra den i botten och komma fram till att det finns ingen möjlig väg framåt, man måste byta riktning. Marx kommer också att när han går tillbaka till sina texter från ungdomen, när han är äldre, så kommer han också säga att det finns delar här som är oprecisa, som är ofärdiga och som direkt också är felaktiga. Och jag tycker ju själv att ett av de intressanta eller roliga exemplen just kring detta, det är ju att när Marx får reda på att det finns en grupp filurer då i Paris som kallar sig för marxister, så läser han lite grann av deras verk, eller det de skriver om, och då utbrister han att om detta är marxism,
då är jag inte marxist. Och det gäller ju även den här föreläsningen. Det här är ju kanske då den 50-12 eller vad det nu kan bli tolkningen då som ni får av mig. Och det, jag vill liksom säga det på en gång att den här föreläsningen, de här filmerna, det är min tolkning av Marx. Det är min läsning av Marx. Och det är min läsning om Marx och det på det sätt jag förstår Marx. Ni kommer säkert märka att jag säger saker som inte direkt strider mot det som står i boken, men som kanske skiljer sig lite grann från det som står i boken. Och det här är ju sånt som ni ska ta med er in i seminarierna som vi kan diskutera. Och så där. Och det gäller tycker jag när man läser, framförallt när man läser överhuvudtaget såklart, men kanske särskilt när man läser en så pass kontroversiell figur med så pass många tolkningar och åsikter då som det finns kring Marx, så gäller att man är öppen i sitt läsande och man försöker ta in vad det är som står, vad Marx kan ha menat. Men ännu viktigare tycker jag är liksom att försöka att lyfta vad det av det som Marx skriver om, vad är det han undersöker om, vad är det för frågeställningar han har som är relevanta idag, som vi har nytta av idag. Och så att det inte blir liksom en exegetisk läsning, alltså en läsning där vi bara tittar på Marx utifrån den tid som han verkar, utan att vi också försöker lyfta de här. Försöker ta med de här in i dagens samhälle och diskutera deras relevans. Jag vill också då sluta med här och säga att slutligen då säga att de här 7 temana som jag tar upp på min föreläsning överlag, det är ett urval. Det är inte så att jag kommer belysa allt som Marx skrev. Det finns, och det är inte heller så att mitt urval är de absolut mest väsentliga delarna, utan jag har gjort ett urval utifrån det som jag har funnit då omedelbart sociologiskt relevant. Det finns delar som jag inte tar upp som också är sociologiska relevanta, men jag tänker om man vill ha en introduktion kring Marx, då är det här som sociologer är det delar som är relevanta. Men det är också jag har också gjort urvalet utifrån hur den här kursen ser ut, så att det ska finnas ett sammanhang då i den här kursen. Och där jag tycker liksom att det här är delar som kan prioriteras eller som vi kan lyfta upp. Saker som jag inte tar upp, det är ganska mycket av Marx mer ekonomiska resonemang och teorier kommer jag inte att belysa i särskilt stor utsträckning. De kommer ju in för att mycket av Marx resonemang, eftersom det handlar om relationer mellan individer, aktörer och strukturer relaterat till materialitet och framförallt ekonomi, så finns det naturligtvis ekonomiska inslag. Men de rent ekonomiska teorierna som bland annat det som är mycket av det som Marx presenterar i band 2, men också det som finns i band 3 kring profitkvotens fallande tendens, det kommer inte att tas upp här. Så vill ni veta mer om det, då får ni vända er till någon annan källa. Och så. Så det här var då min introduktionsföreläsning om, eller introduktionsfilm om Marx. Så då ses vi om ett litet tag i nästa film.